Idag ska vi prata om någonting som är väldigt viktigt för att få vardagsekonomin att gå i runt, nämligen en budget. Jag ska berätta för er vad en budget är och sen ska jag visa ett exempel på hur man ska gå tillväga för att göra upp en budget. Exemplet jag kommer ta upp är anpassat utifrån att de flesta som lyssnar och ser mina videos är gymnasieelever. Så i det här exemplet kommer jag ta upp en lägenhet, en etta, i Gävle. Det skiljer sig lite beroende på var i Sverige man bor, hur mycket det kostar att bo i en lägenhet. Men i det här exemplet så är det som sagt en etta i Gävle. Och inkomsten har jag baserat på en person som tar både studielån och studiebidrag och inte jobbar extra. Så nu ska vi alltså titta på vad är en budget och hur gör man för att se till så att sina pengar räcker och undviker betalningsanmärkningar och skulder. Vi ska se på vad är en budget? Vad räknas som levnadskostnader? Och så det här exemplet som jag nämnde på förra sidan. Tips för att förenkla vardagsekonomin. Och sen till sist, hur man kan leva fattigt en tid för att få mer pengar sen. Först och främst så, vad är en budget? En budget är som en typ av ekonomisk planering. Du ser över vad du har för inkomster, alltså hur mycket pengar du får in. Och du ser över vad du har för utgifter, alltså hur mycket pengar du ska betala och ge ut. Och sen så ser du vad du har kvar när alla dina utgifter är betalda. Även nöjeskonsumtion ska räknas in i budgeten. Och nöjeskonsumtion, det är saker som du gör för att roa dig eller som du gör för att du vill göra dem. Exempelvis gå ut och äta, köpa fredagsmys, gå på bio, köpa skor, kläder, elektronik, allt sånt där extra. Målet, det är att ha en budget i balans, alltså att du ska gå plus minus noll. Du har alltså inte mer utgifter än inkomster. Nu ska vi titta på vad som räknas som levnadskostnader. Man pratar ofta om levnadskostnader, men det är inte alla som vet vad det är. Levnadskostnader, det är det du behöver betala för att leva, inom citattecken, och fungera. Det innefattar alltså alla måsten, allt som är nödvändigt. Det innefattar allting som kostar pengar som inte går att ta bort eller som inte bör tas bort för att kunna bo och jobba. Det som brukar innefatta i levnadskostnader är boende, omvårdnad, mat plus hälsa, transport och kommunikation. Exempel då på det här är hyra, el, mat, mediciner, hygienartiklar som typ tvål, shampoo och tandborste. Kläder, och då menar jag nödvändiga kläder. Inte så här, åh jag ska på fest på fredag och behöver nya byxor. Inte sådana typer av kläder, utan kläder du måste ha för att kunna gå ut. Vi kan ju inte gå ut nakna, det skulle ju inte vara så passande alltid. Busskort, eller kanske bensin eller diesel om du har egen bil. Mobiltelefon, internet, försäkring och fackavgift. Fackavgift behöver man ju inte, men det är ju någonting som man bör betala. Samma sak med försäkring. Det är någonting som är väldigt bra att ha och jag rekommenderar att man inte tar bort det. Nu ska vi se på ett exempel på en budget. Det här är alltså ett exempel som jag sa tidigare på en lägenhet om ett rum och kök i Gävle. Och det är en student med CSN-bidrag och lån utan någon annan inkomst. När du ska göra upp en budget så är steg 1 att se vilka levnadskostnader du har. Och det här är baserat på en uträkning som Swedbank har gjort. Då tittar du alltså, vad behöver du betala i hyra? Ja, 4000 kronor. Hur mycket kommer du betala i el? 300 kronor. Hur mycket kommer du betala i internet? 450 kronor. Vad ska du betala i mobilabonnemang? 450 kronor. Hur mycket kommer du lägga i månaden på mat och hygien? 2000 kronor. Och vilka övriga saker ingår där? Nu har jag lagt till Netflix och Spotify och det är väl kanske egentligen nöjeskontot. Men jag försökte tänka lite realistiskt på vad ungdomar känner att de verkligen, verkligen, verkligen behöver. Så då la jag till försäkring, Netflix, Spotify, A-kassa, fackavgift och busskort i den här potten. Och det blev 2000 kronor.
Så totalt är då levnadskostnaden här 9200 kronor. I steg 2 så räknar du dina inkomster och ser hur mycket du har kvar efter att du har betalat alla dina levnadskostnader. Om du är en student 2024 och har fullt CSN-bidrag och fullt studielån så kommer du ha en inkomst på 13156 kronor. Tar vi då bort dina levnadskostnader så betyder det att du har 3956 kronor kvar. I steg 3, då måste du se hur mycket du har kvar till nöjeskonsumtion efter att du har betalat dina levnadskostnader och lagt undan sparpengar. Och här är det ju många som inte väljer att spara, eller som väljer att inte spara. Men det rekommenderar inte jag, för då samlar man oftast på sig lån när man vill köpa någonting som är lite dyrare sen. Det är betydligt bättre att spara ihop till saker. Så min rekommendation i den här budgeten, det är att man sparar 1200 kronor. 1000 kronor i månaden som du sen kan använda till nöje eller till en kontantinsats eller till en resa. Eller har som buffert ifall det händer någonting. Om du spar 1200 kronor så betyder det att du har 2756 kronor kvar till nöjeskonsumtion. Efter att du har betalat alla räkningar och lagt undan en summa till sparande, om de förutsättningarna finns, vilket du gör här, anser jag, så kan du med gott samvete spendera upp resten av pengarna precis hur du vill. Det betyder att om du följer den här budgeten så har du 2756 kronor att göra precis vad du vill med resten av den här månaden till nästa lön eller nästa gång du får pengar. Du kan spendera det på bio, utemat, shopping och så vidare. Gör du så här så har du en budget i balans. Du går plus minus noll. Nu ska vi titta på lite enkla tips för att förenkla vardagsekonomin. Hoppa inte över den här delen för den kan faktiskt påverka väldigt mycket. Så om du följer de här tipsen så kommer du alltid ha pengar till mat, bensin och räkningar varje månad. Och du kommer inte få någon betalningsanmärkning och du kommer inte få någon påminnelseavgift. Nummer 1. Samma dag som du får räkningen i din brevlåda eller din mail så loggar du in på din internetbank och för in den och registrerar den som en betalning. Och ställer in att den kommer betalas automatiskt den 25. Om du får pengar den 25, eller den 27, om det är den 27 du får pengar. Alltså samma dag som du får pengar. Det här gör så att dina räkningar alltid kommer att bli betalda i tid. Dina räkningar kommer att betalas samma dag som du får lön eller som du får pengar. Så den summan när du, som du ser när du sen loggar in i internetbanken, det är den summan du har att röra dig med. Dina räkningar kommer också alltid att bli betalda. För du hinner inte göra av med lönen på, eller dina pengar på någonting annat. För ibland så kan man säga, ja, men jag har inte råd att betala mina räkningar för jag glömde bort att tänka på räkningen och gjorde det här. Och nu har jag inte råd med den. Det kommer inte hända om du gör på det här sättet. Och du kommer inte glömma bort någon räkning. Vilket betyder inga skulder, inga betalningsanmärkningar och inga påminnelseavgifter. Tips nummer 2 är att göra samma sak med ditt sparande. Alltså att ställa in så att pengar till ditt sparkonto dras automatiskt samma dag som du får lön. Så att du slipper logga in varje månad och aktivt göra av med pengar och se dina pengar minska. Det är också bra om du har ett matkonto hos den livsmedelskedja du handlar mest hos. Och sätt över månadens matpeng till det kontot automatiskt samma dag som du får lön. Jag till exempel har ett ICA-kort och jag ser till att den 27, som är den dagen jag får pengar, den 27 så dras det automatiskt min summa och förs över till mitt ICA-kort. Så mitt ICA-kort är alltid laddat med pengar till mat. Och på det viset så har jag betalat för månadens mat samma dag som jag får lön. Vilket betyder att jag alltid kommer ha råd med mat. Du behöver inte oroa dig över att dina pengar tar slut och att du inte har råd med mat i slutet av månaden om du gör på det här sättet. Och du kan också koppla ditt kort så att du får mer bonuspeng när du handlar i olika butiker. Steg nummer 4 handlar om du har en bil. Då rekommenderar jag att du har ett tankkort med bra villkor. Så att du får tankningarna som en räkning och så att du kan lägga in den i din budget. Och man brukar oftast också få lite rabatt på drivmedlet om man har ett tankkort. Nummer 5,
det är att veckohandla mat och hygienprodukter. Alltså att du gör en handlingslista för en vecka åt gången och plus hygienartiklar. Förslagsvis att du gör det varje söndag och att du handlar varje måndag. Om du har en budget på 2000 kronor så vet du att du kan handla för 500 kronor per vecka. Om du tittar på jämförelsepriser och planerar maträtter som använder samma ingredienser i maträtterna så går mindre till spillo och du spar mer pengar. Nummer 6 är att inte fastna i avbetalningsträsket utan att du spar ihop till det som du vill unna dig. Ta inte lån och krediter. Det kostar väldigt mycket pengar, det är ofta hög ränta och det blir ju då som en extra räkning nästa gång. Så det betyder att din månadskostnad blir högre och pengarna som du har över till nöjeskonsumtion blir mindre. Nummer 7, jag rekommenderar att man köper så mycket man bara kan begagnat. För det sparar pengar och det är bra för miljön. Och sen till sist, sälj sådant du inte längre använder så du får in lite mer pengar och så att någon annan kan köpa någonting lite billigare än ett nypris. Det sista vi ska titta på det är att leva fattigt en tid för att få mer pengar sen. Alltså några konkreta tips. Exempel 1. Du kan leva lite fattigare som en student några år för att få ett arbete med högre lön efter studierna. Ett exempel är om du jobbar som vikarie inom barnomsorgen exempelvis. Då får du oftast ganska låg lön. Om du pluggar till förskollärare så får du högre lön sen. Vilket gör att du tjänar på det i längden. Så lev fattigt som student men få högre lön sen. Exempel 2. Det är om du har massa lån eller avbetalningar. Då rekommenderar jag att du lever väldigt snålt och betalar av de här lånen utan att ta nya lån. För att få bort dem, få bort lånen, få bort avbetalningarna och få mindre utgifter och mer pengar kvar efter räkningarna. Exempel 3. Det är att man lever otroligt snålt under några års tid för att spara mer pengar till en kontantinsats. För oftast, inte alltid, men oftast så är det billigare att äga sitt boende själv och betala till sig själv och betala av ett bolån än att bo i en hyreslägenhet exempelvis. Så man kan spara ihop din kontantinsats, köpa ett boende som är billigt och sen rusta upp det för lite. Rusta upp det lite för att sen sälja det dyrare och ha råd att köpa ett fint boende som du trivs i och som du kan bo billigt i. Ett exempel på det här som jag hoppas kan göra det här lite tydligare är om vi tar ett exempel där Hanna sparar 5000 kronor i månaden i 1,5 år. Alltså hon lever otroligt snålt som gör att hon kan spara 5000 i månaden i 1,5 år. Det betyder att hon efter 1,5 år har 90 000. Och då har hon råd att köpa en liten villa ute på landet. Månadskostnaden blir då 6000 kronor i månaden. Vilket är billigare än lägenheten hon hyrde. För den kanske har hyra på 9000 i månaden. Då har hon alltså 3000 mer i månaden än vad hon hade när hon bodde i lägenheten. Hon lever snålt och hon rustar upp huset för de här pengarna som hon har över. Sen säljer hon det här huset och då får hon mer pengar än vad hon la in. Eftersom att hon har renoverat upp huset och säljer det dyrare. Vi säger att hon får 300 000 kronor över när hon har betalat mäklaren och när hon har betalat skatt. För de 300 000, det är alltså hon hade 90 000 och nu har hon 300 000. Då köper hon ett finare hus som är lite närmare stan. Som hon trivs bra i och bor fortfarande inte dyrare än om hon bodde i en lägenhet. Jag hoppas att ni fann det här användbart och att ni börjar prova att göra er egen budget. Ni kan gärna kommentera eller gilla den här videon om ni känner för det. Lycka till och ta hand om er!